är ute och flyger. Maten! Vill de att man ska må illa, eller? Vad är det här du håller på med nu? Vi pratar om att bygga ett personligt varumärke. Att jag ska bli känd inom stand-up. Stand-up? Ja. Ja, men det är inte så det funkar på LinkedIn. Det gäller att bli känd för rätt grej. Jag förstår fortfarande inte. Vad menar du? Rätt grej. Din grej. Ditt expertisområde. Ja, men jag tycker att det är alldeles för många som inte bottnar på LinkedIn. Alltså att man vill bli känd bara för att bli känd. Alltså det handlar ju om att bli känd inom sitt expertisområde. Jag tänker så här. Tänk dig kärnan av den här löken. Den här mitten här. Det är liksom ditt huvudexpertisområde. I mitt fall är det liksom att jag vill bli sett som en expert på social selling och LinkedIn. Nej, tyvärr alltså. Ja, men för att det inte ska bli för enformigt när man bygger sitt personliga varumärke så finns det fler lager på den här löken. Och jag tänker att mitt nästa lager är ju försäljning. Ge kunskap och inspiration kring försäljning i lite bredare perspektiv. Och se. Ja, men vad fan. Mitt tredje lager är entreprenörskap. Du och jag driver ju två stycken bolag. Vi gör en del bra grejer men vi gör också en del misstag. Det vill jag ju också dela med mig av. När du har löken på plats, då handlar det om att föra en dialog, skapa inspiration och bidra med kunskap utan att sälja. Ta den där. Men så det handlar om att bygga sitt personliga varumärke men att bli känd för rätt grej. Okej. Okay. Så att jag tänker så här. Om ni vill bygga era personliga varumärken, om ni vill bli kända och är redo för att bli kända för rätt grej, skriv att ni är redo i kommentarsfältet så kommer vi skicka mer information till vårt kostnadsfria webbinar. Tror jag fattar. Har du tänkt på? Ja, men lägg av!